Game over. Det går nog. Okej. Britt. Måste få med lite äkta material här. Ja, man har käkat lite grann idag. Med sin magen då. Ja. Det är en vakuumpose. Nej, men det var på att smälta i en buffé. Det var väl gött. Ja. Men jag börjar bli så hungrig nu så att det känns skönt att få unna sig något ibland. Ja, gör... nu börjar det. Men man känner suget. Tack när du filmar att jag har mycket av vägde nu idag, men jag vägde 106,2. Så det har ju gått ner 2,2 kilo på en vecka. Så coach Marcus där, han sa att jag skulle käka något flottigt. Och ja, det såg jag på filmen där, vad det blev. Så det blir lite blandad kompott där då. Så vi tränade lite grann efteråt. Det var ju rätt skönt med lite energi i alla fall. Ja. Kolla. Det känns bättre annars, men jag hade bara önskat att vi hade lite muskler, och lite hårdare, lite kortare, lite snyggare. Ja, lite allmänt bättre. Ja. Lite annan små detaljer man då. Annars är det ju rätt bra. Jag får se. Förutom det så är det okej. Okay. Förutom är det där så känner jag mig rätt nöjd. Men ja. Ja, vi är på BTB gymmet och vi nämnde också, vi fick ju snälla och träna här av ägaren Tobbe. Legendariskt gym, nej det tog jag ju lite, men ja, det var ju här vi filmade mitt liv som bodybuilder. Ja. När var det nu igen? Ja, det var ju... 99. Nej, 99. 2009 menar jag givetvis. Alltså, ja, 2009 var det. Ja, det var ju jävligt bra det vi filmade. Mm-hmm. Så det var lite, vissa övningar har vi kört tidigare på film och sådär. Men det här rummet hade du inte då, tror jag, va? Nej, nej. Nej, det här var Solaria tror jag då, faktiskt. Ja, det var det. Så detta är ju mannen filmar rätt idag. Jag har själv sitt och filmat, så att det är liksom, detta är legendernas legend. Mitt liv som bodybuilder, V-lag nummer 4. Det här går ju inte att missa. Till och med jag själv är exalterad att se det avsnittet. Ja. Ja, det blir ballt. Ja. Nej, men nu åker vi väl hem. Nu åker vi hem till mig och så ska vi spela biljard. Ja, det är som vi gör. Mitt liv som bodybuilder. Peace out. Peace out. Ja, det är Niklas. Välkommen tillbaka, så att säga. Ja, tack, tack. Kul att vara tillbaka. På vad det nu, jag vet inte vad jag är tillbaka i. Men... Du är ju i bloggen här nu, att i mitt liv som bodybuilder-bloggen. Ja, den berömda videobloggen. Som du är skapare till, vad du säger om det här nu då? Den halvtaskiga följaren. Ja, men... Där regissören hoppade av och huvudrollsinnehavaren tog över regin själv. Ja, eller så var det kanske att han tyckte att det var bättre alternativ jag hade själv för att det gick så pissigt. Vem vet? Mm. Det är ingen som kommer få reda på det där, tror jag. Only time will tell. Ja, hur går det med din träning nu då? Jag jobbar hårt med att äta mat framförallt. Och... Sen, jag tränar också ibland, va? Vi får se. Vi ses kanske på scenen snart igen. Kommer du göra en blogg du med? Hör vi lite rykten om när du snackade om innan? Nej, det kommer jag inte göra. Herregud. Jag fick ju säga att det är cheatmeal idag i alla fall. Där har coach gett mig OK på detta. Du sa att du skulle göra en blogg, sa du, för Return of Asker. Ja, fast... Man jo, blir, nu är det nu är det äldre, film. Alltså man kan ju fortfarande få storhetsvansinne ibland, hybris och så. Men nu när man är äldre, då kanske man kunde sansa sig och tänka efter och tänka att okej, okay, ingen bryr sig ändå. Det är så många som vill se det här. Ja, det tror jag är väldigt svårt att tro. Sant, men det har du. Fortsätt med det du gör innan du blir för gammal. För att, det går ju bra. Du liksom måste hitta balansen. För hitta för ett balansen med en fot och sen så lägger du all. Jag kan säga en sak, när du lär dig så är det världens enklaste sak. Ja. Men den åker bara iväg. Den här kvällen kommer sluta med att vi får messa din coach och bara tyvärr har varit tvungen att avbryta Henriks tävlingssatsning.
herregud, alltså det här kommer ju aldrig gå. Alltså hur länge håller du på med den här? Är du klar den här? Nej, inte så länge faktiskt. Jag var en naturbegåvning. Nu har du den. Nu har du den. Oh my god. My fucking god. Det här är ett lika stolt ögonblick som när en pappa ser sitt barn gå för första gången. Henrik åker hoverboard. Ser han? Ja, fy fan. Ja, ja. Och jag kan vända mig om du vill se en dubbel biceps. Bakifrån. Och sen åker vi vidare. Och det sjuka är att det här var alltså... Det blev kaxig du. Alltså på 20 sekunder. Alltså jag är så duktig på den här nu så att det är... Balansen som man sitter inne med är skrämmande. Skrämmande, ja. Där har vi det. Jag behöver inte oroa mig för att slå ihjäl mig, vet du, så det blir tävling faktiskt. I och med att full kontroll, som ni ser. Du kanske kan köra din cardio på den här istället för att gå. Jo, det var ju bra om jag kör på den här ett par mil om dagen. Det borde ju räknas som cardio, väl? Ja, men det är väl ändå längden man förflyttar sig som är relevant, ja. Inte hur man gör det. Det kanske är därför det blir så dåligt för mig som körde cardio i bilen. Ja, jo, det är sant. Jag känner att det tar ju bra på hamstringen och lite på glutus här med, så att det här är rätt jobbigt med. Man kan även ta med den till gymmet och köra knäböj när man står på den, för då blir det lite mer balans. Jo, men det är det. Jag känner liksom det här nu. Kör lite front squat på den, vet du. Ja, djupt och fint det. Ja, jag vet inte. Ska jag behöva något annat? Jag ska behöva en vikt med så jag kan köra lite biceps-curl igen också. Ja, imponerande. Jag vill bara visa hur flink jag är. Tack så mycket. Ja, fantastiskt. Ja, det var igång här. Gädda nummer två. På väg upp. Det var en liten. En liten en. En liten parvel. Ja. Jag vet hur man gör filmar. Nej, gå upp i hålet. Okej. Okay. Ja. Ska se. Oj, den var inte stor. En liten parvel. Nu får lägga ner den bara. Lägg ner den. Filma den. Jag filmar. Okej. Okay. Vi är ute på Långsjön. Några kilometer ifrån där jag bor, utanför Grums. Henrik har fått din första fisk för dagen. Ja, det är ju tyvärr inget personligt rekord. Förmodligen en gädda då. Ja, det är en gädda. Kommer filma den här, va? Ja, ja. Kommer du filma hålet? Ska filma hålet? Ja, då, så lite. Inte så. Den var lite felkrokad, va? Nej. Men han var ju så klen. Då står han här. Det ser han. Kan det vara en 2 kilo? Lite mer. 2,5. Jag tog lite utanför det, vet du. Så det är lite läskig. Fint mönstrad. Fin fisk. Wow.